kunde bevisa att gärningsmännen var uppe på trailen i drygt 80 km i timmen. Klockan är 12, dags för lunchklippet. Postnord har fått mycket kritik för att de inte levererar sina paket. Och i den här otroliga filmen som är producerad av företaget så visar de hur de ska förbättra det här, bland annat genom att ta fast pakettjuvar. Bandito. Att man i hastigheter över 80 km/h från motorhuvudet på en personbil klättrar upp på trailer och där stjäl gods. Då bör vi misstänka att byggde kameror för att kunna dokumentera vad som faktiskt hände på trailern under färd. De med försedda kunde bevisa att gärningsmännen var uppe på trailern i drygt 80 km i timmen för att leta efter elektronik. Vi kontaktade polis och i det här fallet så hade polisen mycket goda möjligheter att hjälpa oss. Och när chauffören stannade så satt ju de här två gärningsmännen på trailern bara och väntade på att bli utdragna av polisen och därefter gripa. Då kändes det riktigt bra att faktiskt ha tagit en internationell kriminell liga. Skönt. Vad fräcka de är, de jäklarna. Tack för att ni följer oss här på lunchklippet. Utan er vore vi ingenting. Följ gärna, prenumerera, likea och kommentera. Vi lägger upp nya klipp varje vardag klockan 12. Tack och hej!